klart. Två. Kör. Då har vi lopp 14 i väg. Snabbloppet veterinärpraktik. Björn Svenssons lopp. Från 11.40 volten. Ett Månstorps Varen. My Bjurman. Där på sidan snett bakom hittar vi två Månstorps extra. Mio Arnäng. Från tillägg 3 Emros Henning, 4 Nordan Åkers Ferlin. Från 1200 tillägg 5 Månstorps Opal, Tindra Olsson. In i första sväng då, Månstorps Varen, 2 Emros Henning. Gott gående i andra spår nu, 3 Emros Henning. Som trea hittar vi 2 Månstorps extra. Fjärde placeringen innehas då för närvarande av 4 Nordan Åkers Ferlin. Avslutar fältet gör 5 Månstorps Opal. Mitt uppe i sista bortre långsidan, nummer 1 Månstorps Varen. Där bakom 3 Emros Henning söker sig ut i andra spår. Som 3 nummer 2 Månstorps extra. Ute i spåren hittar vi nummer 4 Nordan Åkers Ferlin. 5 Månstorps Opal. De går då in emot slutsatsen. Diskvalificerad nummer 4, Nordan Åkers Ferlin, Molly Skoglund. Vi har då en kraftigt drag här inne i slutsvängen av nummer 3, Emros Henning, André Olofsson. Ny ledare i nummer 3. Där bakom följer ett Månstorps Varen. Sedan hittar vi nummer 2 Månstorps extra och 5 Månstorps Opal. Men inför upplopp med dyga 200 meter till mållinjen. Kommer de in på i ett samlat fält ska jag säga. Det är nummer 3 Emros Henning, André Olofsson som anför med knappa nu 50 meter kvar till mål och detta är klart. 3 Emros Henning segrar i kvällens dagens sista lopp bakom 1 och 5. Well, now cowboys love the ladies. They like beans and sourdough. Good horses and hot black coffee. And campfires burning low. You know we love that cowboy music, but I'll bet you didn't know that even cowboys like just a little rock and roll. Even cowboys like a little bit of rock and roll. Yeah, we all got some boogie woogie in our soul. There's a little bit of Buddy Holly in every cowboy that I know. And even cowboys like a little bit of rock and roll. Now when you camped out on the prairie and that old moon is shining bright, and you can hear them cattle a-bawling soft and low, soft and low. Well, there's nothing like a cowboy song to make it all feel just right. But even cowboys like a little bit of rock and roll. Då kommer resultatet här ifrån lopp 14, veterinärpraktik Björn Svenssons lopp. Segrade det gjorde nummer 3, Emros Henning tillsammans med André Olofsson. Emros Henning är uppfödd av Inga Lill och Jan Hyttring. Ägare är Herman Sundbom ifrån Skara. Herman Sundbom tränar Emros Henning, André Olofsson körde till seger här i lopp 14. Segertid 2.12,0. Två i mål nummer 1 Månstorps Varen, My Bjurman, och 3 i mål nummer 5 Månstorps Opal, Tindra Olsson. Diskvalificerat ekipage nummer 4. Då går vi för sista gången i dag ner till segerintervjun.
Då har vi dagens sista segrare, MRO Sänning och André Eklund. Hur kändes det här? Ja, det kändes bra. Ja, var det så någonting du kände på förhand att du skulle kunna vinna det här? Ja, jag vet inte. Det var en liten stund sedan jag körde han, men då var han väldigt fin. Så det kunde bara bli bättre idag. Han ser verkligen ut som att han vill där. Han bara lägger ner sig och travar iväg. Ja. Det kommer säkert komma fler segrar. Stort grattis till det här, André. Tack. Ja, stora gratulationer till tre. Emros, Henning, André Olofsson. Två är mål alltså. 1-0, Månstorps Varen. Mjö Bjurman, 3, nummer 5, Månstorps Opal, Tindra Olsson. Strax dagens sista segerdefilering.